Hallå, hallå. Jag har utsett min överman. Jag tänkte, igår så började jag spela in den här filmen. Jag tänkte att jag skulle göra sorbet av gröna vindruvor. Jag hade gjort det förut. Testade jag det. Så jag köpte vindruvor, jag sköljde av dem, jag rensade dem. Och jag frös in dem. Så de hade varit i frysen i ett dygn. 24 timmar. Och nu på eftermiddagen så skulle jag testa att göra det. Så jag tog fram min blender och hällde i vindruvorna i blendern och startade den. Och svrup sa det. Och sen så gick kniven. Så här ser baksidan ut. Så här ser jag ska sitta här bakom. Men det blir såna här när man filar metall så blir det såna här fliser, metallfliser. Och det har blivit på den här, för den här ska ju sitta där på. Och sen skulle det vara en kanna och sen så, ja. Så det var, antingen så hade jag för mycket grejer i en, eller så var han inte så tålig som jag trodde att han skulle vara. Jag vet inte. Jag har ingen blender i alla fall, så då är det bara att åka iväg och köpa en ny. En blender vill jag ju ha. Så jag har halv tinade vindruvor nu. Så ja, så det vart det åt stöpen. Vart ingen sorbet. Så jag provar på att testa en annat istället om man ska ta dem inte lika frusna eller vad jag ska göra. Jag har ingen aning, vill du visa sen. Men då så, en köksmaskin mindre. Så det var den där. Men ni får ha i alla fall bra, så ses vi nästa gång. Hejdå.